Hej på er alla människor som tar er tid till att lyssna på den här podden Intressanta människor. Det gör mig väldigt, väldigt glad och tacksam ska ni veta. Jag hoppas att ni finner mina gäster vara intressanta och att de har någonting att förmedla. Det tycker jag i varje fall jag. Jag tycker det är jävligt bra folk jag får till podden och jag är extremt nöjd med det. Podden finns självklart även på Instagram och på Facebook och jag hoppas att ni följer den där såklart. Vill ni vara med och sponsra podden eller marknadsföra er själva eller slänga in lite reklam så går det självklart bra. Lite beroende på vad ni är för företag såklart. Men skriv ett PM på Facebook eller Instagram så löser vi det. Jag hoppas nu att ni får en trevlig och bra stund tillsammans med mig och gästen. Och återkom gärna med lite reflektioner om ni känner för det. Sköt om er och ta hand om er. Hej hej! Då hälsar jag Jörgen Krut välkommen till podden Intressanta människor. Ja, tackar. Allt väl med dig? Ja, det är bra, det är bra. Har du haft fullt upp nu på morgonen? Du hade haft möte, sa du? Ja, jag åkte på. Ja, det var svårt att hitta en tid så vi la ett morgonmöte här innan vi skulle. Jag hade ju lagt in att vi skulle spela in podden, men ja. Så att jag hann med ett möte innan också. Ja, jag har förstått att du är jävligt upptagen. Du har en hel del. Grejen är att jag håller på, jobbar ju mycket med träning och på alla möjliga sätt. Men nu håller på även med online-träning och det var det som vi håller på att starta igång här. Ja, okej. Men du, vi kan väl börja lite från början då. Jörgen Krut vet ju alla att du heter, men hur och var och när och vilken tid på åren växte du upp och vad gjorde du? Var började din resa? Nej, men jag bor fortfarande i Skogås. Jag är uppväxt i Skogås. Kampsportsbanan började ganska tidigt. Det började väl att vi hade i förskolan en förskollärare som också var judotränare. Så vi hade lite judo redan där på skoltid om man säger. Och då, så blev det ganska naturligt för mig att börja på judo. Mm. Så att jag körde judo ganska länge faktiskt, både judo och jiu-jitsu, men det var egentligen sparkar som man ville göra liksom. Det var ju det som var jag såg ju väldigt mycket av alla filmer som fanns på den tiden. Ja, precis. Jean-Claude Van Damme var lite så. Van Damme och kickboxer och jag vet inte hur många man har sett alla de där bloodsport och Karate Kid och de där. Så jag kom in på taekwondo också och där började jag tävla lite grann i taekwondo. Ja. Och sen blev det väl thai-boxing då någon gång 88 tror jag någon gång. Och jag gick match ganska tidigt. Jag gick min första match 88 också samma år. Så jag hade bara tränat något halvår sedan jag gick. Ja, du var 14 år då någonting va? Ja, men då, du vet, det fanns inte. Nu finns det ju diplomboxning, men då fanns det någonting som heter light contact som var ungefär som diplom. Alltså diplomtajboxning är precis som diplomboxning i boxning. Va? Man, det är inte liksom, det är poäng. Och då fanns det någonting som heter light contact. Så det var inte 100%. Man körde inte lika hårt. Utan domaren stoppade emellanåt. Så jag började tävla i det. Alltså tävla ganska mycket sånt. Ja. Och sen kom jag in och började tävla i med full kontakt och riktig thai-boxning. Jag började tävla i någonting som heter light contact thai-boxning då. Och det var då jag 14 år. Och jag gick ganska mycket matcher i det. Jag gick faktiskt ingen koll. Det var på klubben som jag tränade på, Slagskeppet, så arrangerade de galet varje månad. Och jag tävlade ju varje månad. Och ibland gick jag både första matchen och sista matchen på samma dag liksom. Mm. Men hur kommer det sig, ja jag vet att det var en lärare då som höll på med judo och sånt, men var det liksom, för jag har självklart läst en hel del om det tidigare också, men att det var rätt stökigt i Skogås på den tiden eller? Jag tror att det är stökigt fortfarande i hela Stockholm liksom, det är inte bara i Skogås, men skolan var ju inte stökigt, men i skolan var det väl lite grann, det är klart att man vill kunna försvara sig liksom, absolut. Ja, ja. Det var ju en stor grej. Det tillsammans med alla de här filmerna gjorde att kampsporten var ju, för mig i alla fall, jag var alldeles fascinerad av det. Mm. Och
Sen provade jag väldigt många olika kampsporter, boxning och allting, men när jag kom in på thai-boxning så tyckte jag att jag fastnade verkligen för det. Ja. Men fanns det väldigt många, det fanns inte så jättemånga aktiva klubbar med thai-boxning i Sverige då på den tiden? Nej, det fanns typ, det fanns tre stycken i Stockholm då. Det fanns ju Slagskeppet, Stockholms Muay Thai och Järfälla. Och sen fanns i Malmö någon klubb och i Göteborg. Det var ju typ de klubbarna som fanns i början. Mm. Och nu finns det ju många som helst. Så att... Ja, nu har det ju spridit sig lite. Så till och med på småorterna där jag bor så finns det ju faktiskt thai-klubbar. Så det... Boxning ja. Däremot finns inte i stort sett någonting här nere. Det är lite synd, men så är det. Så är det. Ja. Men du började tävla thai-boxning i alla fall 14 år gammal. Ja. Och sen gick du vidare då från det sen? Ja, men jag kom ju med... Jag tävlade både i thai-boxning och kickboxning. Det skiljer lite grann på reglerna. Liksom. Men det var ju mest för att man vill ha... Och jag tävlade i boxning också. Men man vill ha så mycket matcher som möjligt. Va? Och det var ju inte så mycket matcher på den tiden. Så att, men 91 i alla fall... kom jag med landslag i kickboxing, så åkte jag till Paris mitt första VM. Mm. Och då var jag ju inte så gammal faktiskt, men det var ju ett riktigt fullkontakt liksom. Så att, och hur gick det? Nej, det gick ingen bra alls, för jag var alldeles för nervös. Men jag var bara 16 år någonting, 16-17 år där, så att jag var inte alls liksom där. Men jag förlorade första matchen, men jag lärde mig ganska mycket. Ja, men det förstår jag. Men fanns det fler profiler? Liksom, hade du någon i närheten eller någon svensk profil som var framstående i kampsporterna då? Ja, det fanns en del. Men den största förebilden för mig inom svensk, alltså som tävlare, det var ju Thomas Rasmussen. Han var ju blev Europamästare i thai-boxning, tror jag, 93 faktiskt. Ja. Så då började jag träna med honom sen. Sen hade ju gjorde de en stor gala i Solnahallen då. Dream Team galan hette det. Och då, inför den, det var ju också 93, då började jag och Thomas träna tillsammans då. Han var ju bäst i Sverige då. Ja. På thai-boxing. Så vi började träna tillsammans då. Och det var ju den förebild jag hade då. Ja. Thai-boxing i Sverige. Men nu, om man tar den åldern då, typ 14-16 år, hur många, alltså folk rör ju knappt på sig i den åldern numera i Sverige, men hur många timmar lägger man i veckan, eller la du i veckan då? För du accelererade ju jävligt snabbt i karriären där, om man säger så. Ja, men från att jag har ju tränat mycket hela mitt liv, alltså från att det var 6-7 år, så jag spelade hockey och höll på judo, och jag höll på många sporter, så jag tror att jag tränade i alla fall, när man börjar bli tonåring, så tränade jag minst 5 pass i veckan i alla fall. Så tränade man hemma själv på helgerna. Ja, det är säck i garaget liksom, som man så sparkar på helgerna liksom. Så att ja, jag tränade de passer som fanns helt enkelt på klubben, och det var ju måndag till fredag oftast, och så fick man träna själv på helgerna. När man väl brinner för en sport då, som du gjorde så, är det unikt kanske för kampsportare att de lägger och hänger sig så otroligt mycket åt sporten? Så att jag tror inte att det är för kampsportare. Däremot på den tiden, ja, så kanske man var med i en grupp, en tävlingsgrupp, tränade 3 dagar i veckan, och så var man med i någon avancerad grupp som tränade liksom 2 dagar i veckan, som det fanns i 5 pass i veckan bara att gå på. Men om du hade hållit på med någon annan sport, typ som, ja, inte vet jag, men då kanske det fanns möjlighet att träna mera uppstyrt. Ja. Det blev ju sen när jag blev lite äldre, då hade vi ju pass både på morgonen och på kvällen. Då hade man ju sina 10 pass i veckan alltid liksom, oavsett om man hade match eller inte. Men att när man hade match så tränade man kanske inte hårdare. När man inte hade match så tränade man på andra saker liksom. Men i början fanns det inte möjlighet att ha så mycket. Så det var väldigt mycket egen träning i början av karriären. Mm. Om det var så du tänkte. Ja, precis, precis. Men hur dags liksom, kände du det redan från första början när du började träna kampsporten, att fan, det här, alltså så du blev, så du började satsa liksom direkt när du började på med idrotten?
Ja, men alltså jag kände väl det när jag liksom började tävla där. Kanske inte första matcherna, men efter ett par matcher så kände jag att det här var liksom, det var min grej. Ja. Helt enkelt. Ja. Så jag bestämde mig ganska tidigt att jag skulle försöka bli världsmästare i thai-boxing. Efter bara ett par matcher kände jag att det här är liksom... Ja, för fan, men det är en skön inställning. Och den tävlingsinställningen har du haft ifrån barnsben ända tills nu. Och det fortsätter. Ja, men du vet, vi hade min tränare då, P.O. Lindvall, han jobbade mycket med mental träning, eller det är som idrottspsykologi, samma sak. Men man förbereder sig i skallen liksom inför både matcher och träningar. Och så har man ju mål och delmål, så han frågade ganska tidigt, vad vill ni liksom? Tränar ni för skojs skull, eller så får man sätta upp mål, och det är liksom, då hade man ju världsmästare, var ju ultimata målet, och sen hade man ju på vägen dit skulle man först bli svensk mästare, nordisk mästare, europamästare och börja även liksom tävla så mycket som möjligt, och så får man ju gå och ta de här delmålen ett efter ett och hur man ska nå dit, vad som krävs och hur man ska prioritera liksom vad som är viktigt och så vidare. Men om vi tar då ifrån 90 där, sen sa du var ungefär, hur fortsatte karriären då, utvecklades du, och vad var tankarna med det då? Nej, men jag tror att någonstans, jag tror årsskiftet 93-94 där var vi nere i Thailand på träningsläger, och då var jag då fastnade jag i Thailand 6 månader tror jag, första gången jag var där nere, och då blev jag helt såld på allting, alltså, som hade med thai-boxning att göra och Thailand. Ja. Sen efter det så åkte jag ju, jag har ju varit, jag tror det har blivit 45 resor till Thailand sen dess, så att jag har varit där mycket och tränat långa perioder också när jag var ung. Så det formade ju mig lite grann att vara där själv och träna, bo på campen och äta på campen och göra allt som de gjorde där nere. Men du, hur lever de där nere då? För där ligger det otroligt mycket igenom med thai-boxning och sånt där. På vilket annorlunda sätt tränar man nere i Thailand mot Sverige? Så ska vi säga att man tränar ganska lika nu i Sverige som i Thailand. Men skillnaden är att konkurrensen är betydligt hårdare där. Både på matcher och på klubbnivå. Liksom. Om du ska få en match i din viktklass, så måste du vara bäst på din klubb för att kunna tävla liksom. Och där är en jävla skillnad mot i Sverige, kanske bara du är den enda i din klass på klubben, så du får ju de matcherna. Men där kanske finns 10 till som liksom vill ha den platsen, så att det är väl konkurrensen som skiljer extremt mycket. Ja, det förstår jag. Men det är väl det och som träningsmässigt är... så tränar man på samma sätt liksom, ungefär, fast man får ju betydligt hårdare träning eftersom sparringen är den viktiga delen, och den blir ju liksom, om det finns så många fler bara på din klubb som är duktiga och vill framåt, så blir det såklart en helt annan grej. Men hur ofta blir det att man går matcher där nere då, när du är där nere? Eller säg att du är där nere de här 6 månaderna. Går du, och är det, jag har ju faktiskt aldrig varit på någon thai-boxningsmatch. Jag har varit i Thailand, men jag har inte varit på det någon gång. Men är det som det som man ser på film, att folk håller på att betta pengar och sånt? Och är det så där, eller är det riktigt uppstyrda galor, eller hur ser det ut? Ja, det beror på vad man är. Alltså, nu har det blivit lite i Phuket och Samoa i de här. Det är ju inte riktiga matcherna, har blivit lite turist. Hela thai-boxningsgrejen har blivit turistanpassad. Liksom. Thai-boxningstränarna och till skillnad mot Bangkok. Och, där är det liksom mer på riktigt. Liksom. Men de är... Jag menar, det kommer turister ner och vill gå en match, och då tjänar de mer pengar på en turist som betalar för träning, går en match, och det kommer en massa turister som vill se på den där killen, mot att i Bangkok är mer äkta liksom. Ja, men det är klart, det är ju ett jävligt bra sätt för dem att tjäna pengar på där nere, det är ju helt klart. Ja, helt absolut. Klart. Ja. Men du, hur såg en dag ut när du var nere i Thailand, när du, en vanlig dag alltså på kampen? Ja, men man går upp, oftast ingen frukost, utan man går upp på morgonen tidigt, 6 kanske, och springer. Men man vill liksom ha löpt innan det blir så jävla varmt där nere, så man vill hinna med löpningen innan solen blir som varmast. Så oftast är det ju klockan 6 så springer man ganska långt, timme kanske. Och så kör man lite mittsträning, timme till. Och sen käkar man och så sover man fram till
12 så käkar man igen. Och så tränar man vid 3 till 4, alltså 3 till 5, 6. Alltså det är ibland är långa pass som emellanåt är inte jätteintensiva. Men man kör lite löpning på eftermiddagen och hoppar lite rep, mitsar, sparring. Så det blir ganska långa pass, men man vilar lite grann emellanåt. Men det är väldigt mycket tid långa liksom, för att man ska hinna med all olika löpning, hoppa rep, skugga, mitsar, säck, sparring, clinch. Mm. Men alltså när du åker ner så i 6 månader, då är det ju full fokus på träningen. Förstår jag, då är det ju inte att hänga på massa barer och sånt i Thailand, det fattar jag också. Men hur fan har man alltså rent ekonomiskt, då blir man sponsrad med att åka ner på sådana, eller hur funkar det? Måste man sköta sånt själv? Ja, det är klart att jag hade ju senare i karriären så hade jag en väldigt bra sponsor, en flygpolen, alltså en resebyrå som sponsrar med resor, så det var ju jättebra under väldigt lång tid. Hade mycket sponsorer så här, som jag hade både med pengar och vad det nu var liksom. Men i början så fick man ju hem och jobba så mycket man kunde liksom några månader så att man kunde åka ner och träna. Så, sen bodde man ju billigt där nere, det kostade ju knappt någonting då. Men man hade ju ändå utgifter hemma i Sverige, så man fick åka jobba i perioder hemma och åka ner och träna eller där nere då. Ja. Så var det i början såklart. Men när du väl kom hem sen då från de här kamperna, det var 6 månaders perioden där då, hur... Ja, då var du ju förmodligen sjukt bra tränad, men hur fortlöpte det i Sverige sen då? Började du gå matcher mer och mer då, eller? Ja, jag tävlade ju mycket. Från att jag började tävla så tackade jag typ till alla matcher man fick liksom. Så ja. Jag tävlade mycket. Jag tävlade, som jag sa, jag gick ju lite boxning, kickboxing, thaiboxing. Jag tävlade i Savate också, åkte ner till Frankrike, var med Savate, Marseille. Det är sådana här, man kör med skor, du vet, sådana här, en form av kickboxing. Men det är bara för att jag vill få matcherfarenhet liksom. Mm. Och K1 var du med och tävlade i, eller hur? Ja, det blev ju, jag tror att första matchen i Japan var 98, så det var lite senare. Men då det var ganska, jag var i Japan... jag tror att det är 10 matcher i Japan alltså. Men jag var där och tränade också, så jag har varit ganska mycket i Japan också. Ja. 10 K1, men sen tävlar jag mycket K1, jag menar, jag har varit i Las Vegas och gått matcher och Holland ganska mycket, i Europa och sådär, så att K1, det blev ganska många K1-matcher. För de som inte vet då, kan du förklara det lite, vad K1 innebär? Ja, men det var någonting de gjorde då. Det började väl, första galan var väl, kan det ha varit 94, då det var ju bara för tungvikt då. Sen tog de thai-boxing först och kortade ner lite grann, för de ville ha det liksom mer som en publiksport. Så de tog bort clinchen och så gjorde de 3 ronder istället för 5, för att det skulle bli högre tempo då. Och så, ville de, och så var det bara för tungvikt, alla fick tävla under samma, oavsett vad man vägde så var det frivikt uppåt liksom. Mm. Och det kunde man inte tävla i Sverige då på den tiden, eller? Nej, det var ju inga gal i Sverige. Det blev ju senare gal i Sverige. Castro som gjorde det där Rumble of the Kings, och han gjorde ju alla de här galerna på... Det började i Solnahallen och så blev det liksom Hovet och sen blev det Globen. Ja. Men i början var det inte det. I början var det faktiskt bara Japan, och sen spred det sen, och sen blev det Las Vegas och så blev det Holland och så blev det Italien och Frankrike, och sen till slut var en gala i Danmark och sen blev det Sverige då. Ja, men hur gick det för dig i Sverige sen när galorna började komma hit? Ja, men det gick bra faktiskt. Du har ju en jävligt imponerande. Jag har faktiskt aldrig förlorat en match i Sverige. Det är ju... Jag vet inte hur många gått i Sverige, 30 stycken kanske. Ja. Mer har gått, men... Ja, när man läser det. Jag vet att jag aldrig har förlorat i Sverige. Jag gjorde en oavgjord match i Göteborg på amatörnivå för väldigt, väldigt länge sedan. Mm. Men det var ju tidigt 90-tal. Så att... Ja. Men du slutade att tävla sen. Det var relativt länge sedan ändå du slutade tävla. Ja, tiden tickar på nu. Så jag tror att det var 9 år sedan jag gjorde min sist. Eller om det är 10. 9 år sedan tror jag gjorde min sista match. Ja, och jag var... Ja, det var en MMA-match mot en japan då, i tungvikt.
Sen skrev jag kontrakt efter det. Jag var liksom slut på karriären. Jag skrev kontrakt med UFC på tre matcher. Skulle gå faktiskt första galan som var i Sverige, Globen, var jag, skulle jag tävla till. Men så skadade jag mig inför den matchen och det blev liksom aldrig bra. Och det, sen var det en massa andra grejer som hände med karriären. Så det blev aldrig någon match, utan det blev bara ett kontrakt. Mer än så blev det inte. Men det kom så sent för mig, så jag var ändå lite för gammal för att liksom komma någonstans där. Ja, du ser inte så gammal. 38 eller 38 när jag skrev kontrakt med dem då. Ja. Ja, det, man ser inte den när man tittar på bilderna på ditt Instagram. Du är ju sjukt vältränad fortfarande, alltså, men du tränar nästan lika mycket fortfarande vad jag fattar. Alltså jag tränar ju inte 10 pass i veckan, men jag tränar ju i alla fall, jag tränar i alla fall 5 styrkepass i veckan. Och sen stretchar jag ju varje dag och så försöker jag ju liksom promenera en promenad varje. Jag har ju skadat min fot så jag kan inte springa än. Ledbandet gick av så jag kan inte springa. Så det blir promenader och styrketräning, men det är ju ingen liksom, det är ju inte på samma nivå som förut. Man kör 2 timmar hård träning, utan nu kör man en timme styrketräning liksom, så det är inte alls samma. Men du vet, rutor på magen, det är bara en illusion. det handlar bara om vad du äter. Ja, men det gör det, va? För det, jag ja, har... ja, det är bara, det ser bra ut. Men för mig, vad är bra form? Det är hur mycket du kan lyfta, hur snabbt du kan springa eller hårt du kan slå. Det är vad är bra form. Ja. Inte att man har rutor på magen, för det kan alla ha. Det är bara liksom äta lite mindre. Ja, det är det jag får satsa på. Jag håller bara på med styrketräning, fast jag har inte, jag har en stor magruta bara typ. Ja, det räcker. Men du, om man tar all träning, du har ju lagt ner enorma mängder med tid på att träna. Hur, alltså kroppen måste ju ta, ändå även att du är så väl, måste ju ta ganska mycket stryk, va? Ja, jag tycker att jag har klarat mig bra. Jag har gjort över 100 matcher och tränat. Jag tror att från min första match till min sista match så var det nästan 25 år. Va? Alltså 24,5 år är en ganska lång karriär som jag har tränat. Ja. Nästan hela tiden försökt få till 10 pass i veckan. Även fast under en period när jag fortfarande jobbade som murare så försökte jag ju hinna med 2 pass ändå. Löppass och ett thaiboxningspass 5 dagar i veckan liksom, och även jobbar då. Så det, jag försökte det, men ibland har man ju tränat för mycket, man kanske skulle ha varit bättre. Det är ju när man vilar som kroppen bygger upp sig, så att... Men jag läste också där du sa, du fick ju lite problem med flimmer där, eller hjärtat och lite sånt, ja, och du menade på det att jag är själv väldigt intresserad av träningen, men att man tränar kanske när man inte bör träna. Hur pass viktigt? Ja. Alltså lyssna på kroppen. Lyssnar du på kroppen, vad sket i det? Eller hur var det? Nej, men grejen är så här, jag har ju sett någon studie att hjärnan är ju liksom, den är inte färdigutvecklad förrän man är 25 år, va? Nej. Och så var det väl med, man tänker, det är sån här, när man tänker inte på, vad heter det? Ja, konsekvenserna. Konsekvenstänk liksom, utan nej, jag har absolut tränat när man inte skulle ha tränat. Många gånger man känner sig tagit någon Alvedon och slått och tränat ändå liksom, när man har haft lite feber för att man inte missar någon sparring och sådär, absolut. Mm. Det har jag gjort. Men hur pass påverkade den? För du gjorde ju säkert en väldigt massa uppoffringar och tog tid från andra saker och sånt där. Hur har det påverkat dig liksom, hur ditt liv ser ut nu? Med allt, för vad jag förstår så slutar du med all satsning eller träning, den hårda träningen och det då, för att hinna med mer tid med din grabb. Ja, men det precis, visst var det så liksom. Jag var ju under den perioden, då hade jag börjat lite med MMA också. Jag gjorde ju 5 MMA-matcher på slutet där, men och det fanns inte så många att träna med i Sverige, så jag var ju, från att vara till Thailand väldigt mycket och Japan då, så blev det väldigt mycket USA. Varit mycket där och tränat Kalifornien och Miami lite grann. Och ja, man var hemifrån ganska mycket. Ja, det är klart att det tar tid. Men det blir väl så när man satsar, det oavsett var man än lägger tiden och fokuseringen på, om det är karriär eller jobb eller vad det nu kan vara, så det är klart att det tar ju tid ifrån familjen. Men var det huvudsaken till att du slutade med att vara så aktiv?
Det var familjen. Ja, men det var familjen absolut, men sen var det ju också att jag menar, jag tränade inför Bob Sapp-matchen, så fick jag första gången jag fick det där flimmer, förmarsflimmer. Det var ju bara, det var ju typ 10 veckor innan match, så det var ju jävligt stressigt, för då får vi börja käka såna här beta-blockerare och varan, och det gick ju inte att träna ordentligt, och sen fick man ju göra sån elkonvertering, men då får man ju fortfarande äta den här varan. Det är så att, det finns ju bättre med medicin, men när blodet är tunt får du inte sparra, för då kan du få en hjärnblödning. Va? Mm. Så att jag kunde inte sparra någonting inför den matchen. Och så slutade jag med medicinen, så jag hann ju med 4 dagars sparring. Och då åkte vi till Island och så körde sparringen där med några stora killar. Ja. Så det var ju sämsta förberedelsen någonsin. Liksom. Mm. Och sen har jag fått, jag tror jag gjort det 5 eller 6 gånger så här för, vet du, elkonvertering. Mm. Att man... Det blir ju av hård träning liksom, när man är, eller allt runt match är ju dåligt för hjärtat. Alltså det är hård träning och det är stress, press, du vet, allt det där runt omkring är ju också att när man var yngre då gick man ju bara matcher, man tänkte inte så mycket på allt runt omkring, utan det var, när man blir äldre blir man ju lite, vet du, känner sig mer stressad, man är inte lika hård längre. Man blir lite mesigare. Ja, men det är som när jag kör motorcykel nu med. Man är jävligt mycket, man blir räddare när man blir äldre, tycker jag. Det känns ja, lite så. Precis. Man tänker på vad som kan hända. Men nu, om vi pratar lite om det, just rädslan. Så, när du går in i ringen, känner du aldrig liksom någon form av rädsla? Nej, för att få en jävla massa stryk. Ja, nej, faktiskt inte. När man går in i ringen så är man ofta så fokuserad. Ibland kan man gå in i ringen och känna att fan, man är allt trött. Man vill bara vakna till och ofokusera. Man går och tänker på någonting annat på vägen till ringen. Så kan det vara, men man är aldrig rädd. Nej. Det man är rädd för är ju liksom oftast timmarna innan och dagarna innan. Då är man ju rädd för att förlora. Det är ju förnedring. Alltså, förlora är ju liksom... Det är det man är rädd för. Så ingen är rädd för att få stryk. För då hade man ju kanske valt en annan sport. Ja, så kan det vara. Då har du helt rätt. Men alltså glädjen där. Hur känner du liksom dagen innan match och dagen när det är själva matchdagen? Hur ligger fokus då? Liksom, är du instängd i dig själv? Hur är den mentala biten? Ja, absolut. Så är det ju. Men så är det ju med all idrott. Eller all form av liksom, när man ska prestera så blir det ju så. Jag menar, det var som när jag var med i Mästarnas mästare här för några år sedan. Då, så skulle man rulla en jävla sten. Och vet du, en sån här järnkula. Det kändes ju precis som man skulle gå match. Det var exakt samma känsla. Fast det var ju egentligen ju bara på skoj liksom, ett tv-program. Men man känner ju likadant. Ja, jag förstår. Så det är ju liksom samma nervositet som om man skulle gå match liksom på en stor arena i Japan liksom. Ja, men du var jävligt irriterad där efter Mästarnas mästare. Ja. Det var pusslet som ställde till det. Ja, jävligt. Jag var jävligt irriterad faktiskt. Men ja, jag hade gärna velat förlora på någon fysisk sport där man känner att ja, jag gjorde mitt bästa, men... Jag är extremt dålig på pussel alltså. Ja. Så att, det var, där åkte jag ut. Det var lite tråkigt. Ja, faktiskt. Men det var jävligt kul att vara med där. Det var en rolig tid. Men man är tråkigt att åka ut. Men det är ju som allt liksom. Förlorar man en match så är man också irriterad. Ja, det förstår jag. Men hur kände du då gentemot dem du tränade? Det var ju ja, en speciellt en herre då som var. Han var ju aktiv idrottare under tiden ni var där. Alltså hur kände du dig i form om man jämför med de andra deltagarna? Alltså fysiskt? Nej, men jag känner mig bra fysiskt van, absolut. Ja, för ni var där nere ett antal veckor förmodligen. Ja, vi var väl där 10 dagar tror jag först. Och så åkte vi, fick vi åka hem i några dagar och var hemma några dagar. Så fick vi åka tillbaka ner då. Mm. Ja. Och sen de som kom till finalen, Michelle och vad heter hon? Ja, vad heter hon? Ja, Slalom. Ja, ja. De var väl kvar ytterligare en vecka då. Ja. Men det var en besvikelse, förstår jag. Men hur, efter det sen nu då, efter Mästarnas mästare, fick du liksom någon mer fart på, alltså var det någon draghjälp till dina nya affärer du jobbar med krutseries och de här bitarna? Ja, alltså grejen var, det var ganska sjukt, för de började sända det här typ i mars, du vet.
Och det var precis när den coronasvängen kom. Alltså de bara någon vecka innan sa de att vi vet inte om vi kommer sända det här. För det kan vara så att SVT vill bara ha nyheter nu. Mm. Och ingenting annat att fokusera. Så det var precis när corona var som absolut värst. Vilket gjorde att det var väldigt mycket tittare. För att det fanns inte så mycket annat att göra. För alla var ju jobbade hemifrån eller liksom... Ja. Men det var heller inget företag som ville liksom avancera utåt, förstår jag menar. Utan det var väldigt, alla körde i sparläge på allting liksom. För ingen visste hur länge det skulle hålla på. Så att just då kände jag väl ingenting och sådär. Nej. Men nu känner du att det har fått fart? För jag tycker det, man läser om dig överallt och väldigt mycket. Och det är ditt egna... Det kan vi säga också, du har ju byggt upp ett varumärke som heter Krutseries då, med proteinpulver, kosttillskott och sådant. Precis, jag har ett märke tillsammans med Betty U som heter Krutseries, och det har jag ju haft i 5 år. Och det är min gamla kollega Johan Sidvall som han var ju på Twinlab också förut. Så jag började jobba med Twinlab 93-94 där, samarbeta. Så nu har ju de sponsrat mig till Twinlab, till VNT och vidare. Så att jag har jobbat med honom ända sedan 93 med kosttillskott. Så vi har kört där länge tillsammans och han har ju stenkoll på allting. Ja. Så att, ja, absolut. Men det har ju ökat hela tiden, så det bolaget går ju bra, absolut. Ja, jag förstår det. Man ser både bilar och... Sen är det ju väldigt mycket såklart man ser på nätet utav ja, sortimentet. Men om vi tar dagsläget nu då, om vi hoppar över eller går förbi mästarnas mästare, vet vi ju hur det gick och så. Men om vi tar dag, vad gör du nu? Du håller träningskamper och sånt nu. Ja, det har ju blivit lite paus på den sidan på grund av coronan också. Men mestadels är det ju personlig träning där jag jobbar på ett gym på Styrmansgatan som jag tränar folk. Ja. Som bor och jobbar i närheten av Östermalm liksom. Mm. Och det är väl det huvudsakliga. Och sen såklart kosttillskottsmärket som vi har, som jag jobbar med. Men träningsresor och sånt, nu har jag ju börjat komma igång lite grann. Så jag ska göra resan nu till Järvsö här med ett företag som heter Springtime. Och sen jobbar jag med utbildningar också, alltså tränarutbildningen vid RF, alltså i thaiboxing då. Och det har vi bokat in 2 läger här, Sundsvall och Helsingborg tror jag är i höst. Och sen så ringde Jocke Karlsson från förbundet precis och sa att vi skulle även ha ett landslagsläger där i höst. Så det, jag jobbar ju med thaiboxningslandslaget lite grann också. Ja. Ja, du är ju landslagstränare där ju. Ja, precis. Så vi ska ha ett landslagsläger i höst också. Men det är väl det. Jag brukar ju alltid åka till Portugal 2 gånger i år och göra sådana här träningsläger. Jag tror jag har gjort 20 stycken i Portugal då. Men det blir inget Portugal i höst. Men jag hoppas typ på våren att det blir tränings. Så det jag gör är, förutom personliga träningen, så är det träningsresor, träningsweekends och sådana här, både i Sverige och utomlands. Ja, men det måste väl vara en optimal tillvaro för någon som verkligen älskar att träna? Ja, men absolut. Ja, det förstår jag. Det förstår jag väl. Men du, privat då? Hur ser livet ut för dig när du inte jobbar? Du jobbar ju en jävla massa, har jag förstått, och väldigt aktiv. Ja, men jag jobbar ju liksom... De dagarna jobbar långa dagar. Sen har jag mina barn liksom som jag hänger med. Ja. Och du har... Jag har ju inte gjort läger på nästan 2 år på grund av coronan. Så att det har ju varit mycket, jag har varit ledig på helgerna som jag aldrig varit tidigare. Så det har varit väldigt skönt också. Samtidigt som jag har varit dåligt för business, så har jag varit skönt att vara hemma på helgerna. Mm. Men om du inte tränar och inte umgås med barnen, har du någon annan sysselsättning du håller på med? Någon fritidsträningen är väl i och för sig din fritidssysselsättning också. Och så, men har du något annat du brinner för lika mycket? Inte lika mycket kanske, men som du har som intresse? Jag gillar att vara liksom ute sådär, ute och åka båt, ute i skärgården och sådär. Naturen tycker jag är skönt. Framförallt i liksom Stockholms skärgård tycker jag är underbart att vara i. Ja, jag har sett att är det sonen som har börjat tävla och köra båt eller? Ja, han har inte börjat tävla, men han kanske ska göra det. Han har ju tävlat i go-kart i 5 år, men det la han av med. Så att vi får se om han körde lite cross också innan. Men jag gillar ju motorsport, jag har hållit på med det själv ganska mycket när jag var väldigt ung. Alltså både
båtracing och go-kart har jag tävlat i. Ja, men hur gick det om karriärerna? Var det samma fokusering på dem? Ja, men jag gillade ju thai-boxningen mer, för det var ju mer vad du själv gjorde. Det andra var ju väldigt mycket, alltså det är ju materialsport såklart, motorsport alltså. Ja. Men annars i en ring så har du har ju likadana handskar som motståndaren, så det har ju ingen som helst betydelse vad du har för motorer och ramar och sådär va. Nej. Så att, men jag tycker det är kul med motorsport ändå. Mm. Ja, men där är vi två. Jag har jobbat i fordonsbranschen i snart 30 år, så det har ju blivit mycket tävlingar motorsport. Men grabben, eller de är inte intresserade av kampsport och inte vill gå din väg där, eller? Jag har ju sett ibland att de har tränat på gymmet i och för sig. Ja, jag har ju försökt på alla. Han har ju gått på både brottning och tävla i brottning och judo och boxning och thai-boxning, men han vill bara spela fotboll då. Ja. Ja, men har han samma fokus som du har, så går han säkert jävligt långt inom fotbollen också. Ja, vi får hoppas på det. Jaha, hur ser framtiden ut nu då? Har du några speciella mål satta? Nej, men det är den där Peter Online-grejen som vi ska dra igång här. Så det tar lite tid att få igång det där innan det ska lanseras. Så det är ganska mycket med det. Och sen håller vi på med att ta fram lite nya produkter med Crude Series också. Så det är också, alltså produktutvecklingen där är ganska mycket med det också. Och sen är det ju, drar ju igång alla de här utbildningarna som vi kommer köra med RF, eftersom vi ligger efter ganska mycket på grund av coronan då, så det kommer bli mycket såna stegutbildningar och även landslagsläger och sånt kommer vi dra igång nu, om det inte blir någon tredje våg eller fjärde, eller jag vet inte vilket nummer på våg det ska bli då, men. Men i huvudsak så är det väl produktutveckling, till att ta fram nya produkter till kostnadsmärket, och sen dra igång online-träningen. Det är huvudsak jag jobbar med förutom mina PT-kunder. Ja, men det blir ingen comeback i ringen i alla fall? Ja, det är bäst för, ja, man vet aldrig. Nej, men jag tänkte, det har ju blivit rätt mycket. Ja, det har blivit. Det har blivit lite sådana här bare knuckle fighter nu med Berserk fight och de här, men det är du inte intresserad av. Alltså, om jag ska boxa, om jag ska göra comeback, så är det bara en enda anledning, och det är pengar. Ja. Det finns liksom inte, jag har ingen behov av att slåss. Jag har gjort mina matcher, det blev ju nästan, om man räknar med amatörmatcher, så är det nästan 150 matcher totalt. Liksom. Ja. Jag har liksom, det finns ingen, det brinner, alltså, nej. Det är bara av ekonomiska skäl som har fallit, så annars skulle jag nog inte göra comeback. Nej. Det är inte hälsosamt att tävla när man är, alltså få slag i huvudet när man är 47 år. Nej, det är klart. Det är klart. Det är väl så. Det är väl så. Och bare knuckle-grejen är väl ändå inte riktigt så stor än, tror jag. Nej. Som boxningen och thai-boxningen och MMA. Men det kanske kommer bare knuckle-grejen också. Ja, jag tycker man ser lite, fast det är främst Instagram och sociala medier, man ser lite utav matcherna där på så. Ja, precis. Ja, fy fan. Men du, Jörgen, jag tackar dig så jättemycket för att du ville ställa upp. Är det någonting vi glömt, tycker du? Hur man får tag på dig? Du har en hemsida, har du ju. Jag har en hemsida, jörgenkrut.com. Jag har Instagram som också heter jörgenkrut, och så det är väl bara maila eller Facebook eller Instagram eller vad det är. Ja, det är klockrent. Ja. Ja, men du, jag hoppas få träffa dig framöver sen då. Vi har ju försökt vi har försökt sy ihop det här några gånger nu, men det blir ju skitbra. Ja, grymt. Ja. Du får sköta om dig, ha det så jättegott. Okej, tack.